Det är klart till start. Ja. Där. Ja, då är de iväg. Ja. Det är samma på. Det är på. Tre bilar och lagar så mycket styr. Ja, och båda två får bryta upp. Ja, visst. Det var ju... Aj. Ja, så är det. Jag törs inte lova att Santos Berger vinner. Men det är en stor chans. Du menar det? Ja, det är så. Han får en chans att det får. Ja, men jag har varit med och det var ett sånt här läge och det... Men nu får ju Santos Bergen verkligen visa publiken om man kan köra eller inte. Det är ju så att Santos började för många år sedan att köra crosskart. Och det gjorde han riktigt bra och tog en hel del segrar genom åren. Men sen för är det 2 år sedan så kom han upp här och började åka. 52. Han kommer att skarpskåda det vart här, så det gäller att stå på dem en gång. Då är det. Det skriver jag. Ja. Jag tror jag ska gå och prata med en förgrymmad Johan. Gör det gubbar, så ska jag hänga med framme här. Jag vill bara följa med. Bergen han har bra flytt så långt. Det är någon som är lite mer irriterad. Du ser han tar av sig handskarna där borta någon. Gunnar är på väg bort. Kommer vi fram till en ny passering. Den klarar han på 1.41.14. Ja, Johan. Det var inte den start du ville ha för hemmapubliken. Nej, verkligen inte. Det var verkligen dåligt. Jag har inte riktigt koll på vad som hände, men... Jag har i alla fall 3 pedaler i min bil, jag ska pröva de andra. Ja, du, när du är här på Götene, när du har varit här på Götene, är det extra spännande att komma på hemma fram. Ja, verkligen är det. Det är lite därför jag kör den här tävlingen också. Jag har ju inte lagt ner, men nästan den här. Jag är med lite ibland och kör för att det är väldigt kul. Vi ska ta tiden på Santos här, ska vi fortsätta med dig lite igen. 2.29.35. 2.29.35. Ja du, Santos Berger, han fick ju helt öppet spår här i alla fall. Och bara kör hem det. Men du, Luga, det är så här att det är inget. Men det är så, varför sa jag så då? Ja, jag vet inte vad du tyckte. Nej, jag tänkte på någon stor kula. Jag tror det är 3 veckor kvar, va? Ja, det är ganska nära. Men vi får väl se om jag är med i finalen också. Det kan vara olika anledningar till dig. Så. Det kan vara. Men om det är så att du kör en bil ut med så vet du allt. Du får en applåd här hemma publik i alla fall, Johan. Ja, Johan Larsson. Det är så att hans sambo, hon är stor gravid, 3 månader kvar. Eller 3 veckor kvar. Ja, då kommer den andra löpte bort den där Gunnar. Du kan gå tillbaka och så får ni ja, det. Ja. Det är knallhårt igång. Ja, det är knallhårt. Men du, är klar. Ja, då är det klart. Där går starten. Ja. Ja då, det är Michalak som tar hand och startar och Akre hänger med. Så är det. Och Michalak driver ut i grann och Akre sitter om att vinna med allt länge. Och då går Michalek lite långt ut och kommer ut i det löse. Ja, det är Akre som har kommandot här nu. Fåler vi måste i fåler vi, för här kan det ske saker och ting. Ja, fortfärd på tredje plats, jag säger ingenting om det. Det är han som ska race i sådana bil och det är bara för att försöka hänga med och lära. Det är Akre! Ja, det är Jennifer Michalak. Ja, och bör åter på 50-73. Vi får se vad han klarar. Kommer det här då? Gör 49-31. Ja, det bästa tid så lätt kunna. 49-31 är det. Ja, det är det här. Går han ju på svensk mästare, men han är norrman ända in i bena igen. Så att, ja, förresten, bena, det kan jag inte säga på svensk. Det blir ju fötter på norsk. Det blir fötter på norsk. Ja, det är faktiskt lite ovillande.
Ja. Han gör en god sving här då. Akre. Skyter sig fram till en ny passering. Gör det på 1.37.59. Ja, 1.37.59 är fortfarande snabbast. Ja. Han tar sig in igen, han tappte ju mil på den. Ja, det gör han. Ja, då blir det lite närmare och så vill man mye gunna när det blir sådär. Där gillar han att få roa sig ner. Men du, nu är frågan om man kan ta seger, för nu har Mischa lagt nära. Ja, då har Mischa lagt nära. Men vi tar en ny passering, han klarar det så det vi. Så, 2.29.60. 2.29.60 tar jag. 2.29.60. Kommer det Michael Ekberg då? Ja, då har han fått komma till passering här. Ja, det är en svår sista steg. Ja, det gäller inte bli fiberig. Det gäller att hålla in kanten där. 3.19.39. Ja, går det där Gunnar? Vi är inne där. 3.19.44. Han lovade underhållning, gjorde han. Ja, gjorde det, ja. Där går starten. Ja, det är Simon Olofsson som har en meter. Det kommer Krokstad. Det är Krokstad först. Krokstad först. Ja, då. Det är Krokstad. Det är dans i alla fall. Victor driver ut av snyggt och prydigt där. Det är Krokstad här på hugget. Holmen lite problem med där. Ja, för det har den bakre stopp. Det gick rätt ner ut. Det kommer Henrik och gli lite rann långt ut där. Åpner luka litt nå, men ta den håller vi. Får du se här på 48.79? Ja, och då samtidigt som du säger det så är det så att han glider ut här och så kommer Simon Olofsson och tar det. Det här ser vi så fort ut här. Då ska vi se, kommer det andra komma till Jokan? Ja, jag tror han får sträcka.
sidan. Applåder! 3.14.72 gör han! Om jag hörde rätt så sa du 3.14.72. Helt riktigt, Gunnar. Ja, på humör ska du veta. Jaha. Men det ska bli kul att se Emrik Smedberg igen också. Där går starten! Som inte är riktigt 100 idag. Han är sist i vägen för 3.14.72. Där går Smedberg igen. Så tar över ledningen, visst är det så? Ja. Han smiter upp i täten direkt. Vasilij försöker komma tillbaka igen, kontrar. Det är så att Nilsson glider ut, det här är jag fram, det finns ingen. Det är ingen. Så är det på Luka Monskland, siktar nå. Dretser sig in, vet att det är väldigt svårkört. Det kommer fram till första passning här nå. Och det gör vi på 40 och 69. Vad är det till den här? Det går till ny passering. Han gör det på 1.36.10. 1.36.10, men då tid då 3.13.87, ja. Och då går han till toppen den tiden. Och vad får William Nilsson? Är det uppvisning på träningar? Då var det glatt för ungguten. Och får vi se vad han får till här. Där går starten, står igen i starten. Oliver kommer ut som trea. Ja, det är Ramona Karlsson som tar hand om ledningen. Härligt Ramona! Och så ska du ta asfalten med Alexander Åkerfjell med. Jag vet inte vad reglerna säger om sånt här när man åker fel väg. Nej. En liten bit, han gjorde rätt sen i alla fall. Men det är Ramona Karlsson, som vi struntade det fullständigt. De har hand om ledningen nu. Och det var ju jättekul tycker jag. Santos Bergen som vi såg först i RX2, han är också med Falköpings MK. Här nu, nu får vi se. Rantepassering gör 48.05. Ja, 48.05 noterar vi då på den här kvar. Får vi se hur långt det står där. Oljesåberg som inte får den till den här kvar. Alexander Båda har gjort det. Nej, Joakim, förlåt. Joakim är det. Som är på det i kanten. Han går på fransk.
skolor, Gunnar. Så är det. Ja, visst är det. Absolut. Det är alltså nere i Frankrike i skolan dagarna. Puntering foran, tror jeg. Ja, ikke sikker. Vi tar frem til ny passering. 1.36.13. Nå skal vi se. Nå går det også. Nå går det også. Nå går det også. Ja, det är inga problem. Det är inte bara att köra Patra på Monaco, inte. Nej, det är det inte. Nej då. Och kör för hela familjen nu. Då ska vi se, se på den fina jordavinnan. Då laddar man på, nej, det är inte långt utan. Jag tror att han har tagit det. Ja, Olle har haft en punktering. Ja, jag har bara en punktering framme där. Höger fram med punken. Ja, jag såg det i stan jag också. Och då är det inte lätt att köra bil. Nej. Och du får två någonting på... Ja, 2.24, 56. Nej! 24.56 alltså, våra Mona. Ja. Det ser ju på det var misstag. Och kommer Olle med kicken i hjulet. Och då snurrar Ramona också. Ja vi. Men Olle vi sitter väl lite kicken i hjul. Men han är som Petter, vet du. Han ger sig aldrig. Jag tror sig att Ramona snurrar där. Ja, jag tror jag har fått täckt det. Ja, det tror jag att jag har gjort vidare. Det är så här. Och det mesta med drivaxeln. Men det är ju något i det olugna gången. Kicker fort och men det blir i alla fall hit. Ja, och punktering höger bak, så enkelt är det. Ja, jag höjer det bak och jag. Det blir i alla fall hit, säger. Och vi är inne där, Oliver, på... 3-4-0-7. Ja, jag tror inte den tiden kommer att räcka så långt. Men ja, punktering höger fram för Oliver och höger bak för Ramona. Du ser det små detaljer som avgör det hela. Ja, visst är det det. Ja. Men det ser inte roll. Prøver å henge på, hva som sånn er. Ja, det er så her at...
Ja, det tror jeg ikke blir til neste år. Jeg tror ikke det. Nei. Nei. Men vi må se litt fremover. Men vi tar Valsundsson frem til ny passering. Det gjør han på 2.27.08. Ja, 2.27.08. Da er det så at det går fortfarande raskt nog. Nu går han ut i alldeles spår och Olof Rösa gör det samma mål kommer här på nu var spännande. Ja, det är en rutin. Nej, det är målgång. Du har rätt, självklart har du rätt. Ja. Nej. Där ja. Det stod ett på skylten, men det blev rätt ändå. 3.16.57. Ready to race. Pep stikker i vei. Nei, Brytelsen er ikke med. Det er så bra. Han er i skivstorten. Det er helt bra. Det er slått til Larsson. Det er Mats Grønman. Det er på her. Det er helt bra. Det är väl att hon är rätt i munnen här nu.
Vem är tjejen? Bra sju, Sandin. En sticker in av Jokern. Ska vi ta en ny
ny tid på Vaffeljern i Gunnar. 1.41.83. Jag kan tala om för att jag skriver inte på pappret längre. Jag lyssnar inte och pratar. Gör det på 2.36.19. 2.36.19. Ja. Det går med Hampus Rådström. Närmar sig faktiskt lite grann. Det är det. Det kan ju faktiskt ha blivit att ta gifter av det. Kommer fler i startskottet nu här. Det är det.
Det kanske var lite grejt i dag.
Peter, en framte passering. 51-88. 51-88. Nu ska vi se hur långt det räcker nu man går på mäten. Passering på 2.36.76. 2.36.76. Ja, då får vi se. Sista runda. Ja. Robin är ju... Han blir inte så mycket bättre på det här. Nej då. Det är sista bilen ut. Ja, det går bra. Peter börjar ju på... Riktigt garvad, han har på och kört länge. Ja, jag har Han har bra tid med sig här. Ja. Då blir det, Peter kör lite smått här. Tre någonting ska vi se. Om en stund, vad blir det? Det går väldigt sakta sista. Det går tungt här då. Välkommen där. Ready to race, där går starten! Ramona reagerar bra, precis som vanligt! Jag håller nu sönder igång om in i kanten och kommer in bakom! Och vår fejlar av våra gudar! Det var fejligt! Det var fejligt! Det ska vi se! Ja, då blir det den villiga jakten! Oliver på tredje här då! Han försöker direkt att komma ut i kanten! Ja! Yeah.
fort där. Kör fint, vet du. Smidig och fint. Bara fram till ny passering. Jag skulle gärna ha den ner på 36 och då bryter sig fram i sörpa, Gunnar. Här är en punktering på dansk kontrol. Det här är Olav.
Sten Dolén. 3.41.01 får vi segertid på Ola Frösand. Ja, går det andra tiden? Ja, ja. Ready to race! Är du med? Ja. Akre reagerar först, bäst på dig är den nämligen också. Åker kan sätta en bra tid. Ja. Det är så svårt, det är inte bara att få jobba hårt. Det kommer Nikko! Det är inte bara att få jobba hårt. Det är inte bara att få jobba hårt. Det är inte bara att få jobba hårt. 53.35 börjar vi med. Får vi se vad det säger sen? Ja. Det var stort. Ledningen är det.
1.45.44 och då är det så att då är han med trea. Passering där. 2.40.62 på Nilsson. Då har du 2.40.62. Ja. Bra, det gör det. Thank you.
kanske det är du. Nu så! Ja, 3.30 vill jag ha någonting. 56-53. Ja du, det är nog så att Simon Olofsson. Nej, det är inte det. Jag får ta bajna. Ja, det är Johansson som var i kommando. Ja, det är jag där nu.
Joakim Båse. Ja. Det var inte det. Han smyger in. Nej, så går det ut. Joakim Wall på tredje. Ja, ja, men som du sa, truckståkaren är det som är i ledning. Ja, vi gör 56-32. 56-32 skriver vi då. Arbetsgrupp, ja. Arbetsyrkeskategori heter det. Ja, ja, ja. Här kommer han, ja. Det är inte enkelt det här, men... Ja, truckståker då från Norge i ledning. Kosta på en ny passering när du kommer fram här. Det är på 1.53.33. Det är inte riktigt. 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 Det är inte riktigt
93 gör han fel! 1.52, 93. Och då vill jag bara högtalaren ropa ut till Oliver Solberg. Grattis! Ja du, det är dramatik. Ja, så det håller då. Först Peter Hedström, den fina starten. Och sen stannar bilen bara. Nu, han kommer igång igen. Ja. Igår, ja. En lång stund. Ja, du kom ju in åt massor utav tilltugg du. Ja, ja, ja. Du pratar mindre åt tilltugg du sen. Men vi tar tiden innan att säga vad Ola sa. Ja, 2.50.22. 2.50.22.
Ja, jo, det var så här att Ola sa det. Ah, det är kul att få komma hit och vara med. Man kan se oss åt det. Det blir priset också. Det är ditt seger likväl. Ja visst. Och på. Ja, nu är det dags för Thank you.
Santos Berggren nästa mål. Här står hjulet still under. Sen går han på Ja, då fick vi ringa då, Rådström. Ja, nu den fick jag ju tidigt där. Ja, nu är
i finalen. Och kommer han göra det då är vidare till finalen. Och det gäller också nästa man, Walter Isson. Har den. Det är kul! Hohoj! Tack, sticker vi iväg. Avbryter som är inte med. Men han får nöja sig med efterfrösa och säga mycket bättre så. Någonting är det som inte funkar riktigt. Stopper helt opp. Det er straffe! Fast Olav Lavin! Nei! Som gikk! Aj, aj, aj!
det går ikke, Gunnar. Det døgnet i tunnet! Nei, det problemet. Det bare bra å gå på. Takk! Ja, se på Oliver! Kjøkker i gang! Oliver, bror Alexander Lohse kommer. Man ser man inn i kanten. Det Roger Lohse som blir gjort. Det är så att det ryas in och det är Simon Olofsson.
men nu på andra igen då, Simon Olofsson. Oj, vad mycket det blir då. Oj, oj, oj. Det är spatiken, det är han och Simon Olofsson. Alexander Bo.
opp her. Oi, Oliver, der er det ferdig kjørt. Der er det ferdig kjørt. Ai, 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 ai. Nå kommer ferdig igjen. Ok. Nå Hur finns Skog MK och Petra mot ett tag? Vinnare, Peter!